Så vi spanar mitt på ett par öar här. Och ni, alltså, det här är inte fake, jag lovar. Men vi spanade i ett ancient city. Hur sjukt är inte det? Jag har inte rört mig ett enda block här. Jag spanar här. Trevligt eller något, antar jag. Cool värld. Men det finns ju skulk sensors. Jag ser inga skulk sensors. Kan vi loota det här? Här är kistor. Okej, det är lite. Okej, här inne finns de. Tjena får. Jag behöver lite ull och mat. Åh, här är ingen nära. Bottel. Disk. Jag känner att jag behöver lite ull. En magkänsla. Tror jag bara böckerna jag så. Yes. Åh, nice. Let's go. Oh yes. En chartad golden apple. Det där är det vad jag ville ha, alltså. Tror bara jag behöver typ... Nej, men... ja. Oh, den där är den bästa diamond hone du kan få. Ja, men tackar, tackar. Jag tar den. Åh, diamond. Åh, let's go. Okej, that's it. Vi drar. Vi sticker upp. Jag behöver lite faktiskt mat här, tack. Och jag tänker att vi gör en repris. Vi ska bli farmare. För jag har en stack med ben så att vi kan bara bli farmare. Oh yeah, farming. Oj, vad snabbt allting växte upp. Alltså det här är snabb vete. Och det där gav oss 22 bröd. Så kan vi faktiskt göra en sån här kompass. För att varför inte? Om jag dör så kommer jag dö med den, så det är nice. Oj, det är en båt. Ja, men titta du. Jag klagar inte på lite grann, så. Ja, men titta. Gratis till och med. Och bridge över void. Det är på båten. Nej. Hej, Ancient City. Long time no see, bästa vänner, alltså. Det var alla våra saker vi någonsin hade, allt vete och hela mitt liv och familjen också, bil. Jag missar jag säg sova. Här finns en liten lavapool. Och det är vi behöver bara lite hjärna ifrån. Kom igen. Puffang, bong. Och piffang. Ännu mer. Alltså diamant är ju enkel. En liten bucket, en liten pickaxe, en liten nuxa. Diamonds. Diamonds, diamonds, en diamond pickaxe och en extra diamant, varför inte? Alltså det kan vara smart att ha lite mat innan vi tar in i den här, det känner jag dock. Jag menar, här kan vi bara bygga en portal. Oh, där nere är void gravel. Flinten steel. Och sen behöver vi bara lite mat. Och sen kan vi dra in i nether. Du, maten är på en helt annan ö. Alltså, jag måste jobba för min mat. I guess vi får bara hoppa ner igen. Eller något. Jag får väl över med den maten jag har. Det var ganska epic MLG. Ja, men då drar vi in. Inte svårare än så. Ja, men skojar du mig? Är fortress där? Alltså, det är bara att börja bygga, alltså. Jag dör igen, alltså. Nej, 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 nej. Båt, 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 båt. Hej då. Ja. Och så piglis är det på mig. Jag har ingen guld. Nej, men... Dör av lava i nether, inget guld. Faller ner i the void för jag inte kan hoppa. Bror, ska vara enkel. Ja, men tjen, Ancient City, alltså. Tredje gången gill. Tredje gången gill. Ännu med diamond armor, värre. Alltså, ja, alltså. En enderman. Du, jag behöver... Okej, jag behöver inte det faktiskt. Ska jag ha en plan här, hörrni? Ska jag ha en järnpickaxe? Hugga lite guld. Smälta ner det. Och sen typ mina lite diamant ifall jag hittar någon. Så vi gör lite boots. Vi ska ju först göra ett smithing table. Det här är viktigt. För då kan vi med vår... Ja, men varför är vår diamond armor bara bli helt... Ja, decked out. Måste vara lite snyggare när vi vinner. En bucket. Vi är nästan back on track igen här, alltså. Så vi ska... Hämta diamant. Och lite mer diamant. Och ännu mer diamant. Och för mat så ska vi ta lite gräs. För jag hämtar lite ben så vi kan göra lite mer farming. Yippie! Woo! Yippie, vi fick 11... Ja, det är bättre än ingenting. Plus vi har diamant. Och en hjälm. Och det var inte riktigt en hjälm. Men en hjälm. Så vi har faktiskt lite armor. Och vi är safe för piglin. Så vi har lite mat. Jag åt upp typ allt. Vi har sköld, hink. Vi är typ back on track. Nej, men jag hör gas. Du, jag är dess andat sen. Lugna ner dig.
Aj. Äntligen. Fortress. Äntligen. En till blaze sword. Jag har 7 stycken. Okej, 8. Jag tittar vart jag är på väg. Men jag är på väg till frihet. Till frihet. Oh, vem bärs det? Nej, men titta. Vem fyller år idag? Inte jag. Men till de som fyller år idag. Grattis alltså. Järn, pilar, nice, chestplate, crossbow man breaking, tackar alltså. Ni är brutes här, jag vill bort med er. Jag bara lämnar birds direkt och all obsidian på fortfade så jag bara lämnar och var nöjd därifrån. Och lite enderpearl ser jag, men titta. När bashern sög, ingrävd till bygget guld och sämst och wepp. Ja men precis, är vi klara där? Right. Det måste finnas någon annan bastion här. Åh, oh, alltså vi har ju Enderpearling Pro. En till bastion. Snälla, var den jag vill. Snälla. Nej, jag vet inte alla min. Åh, en blå skog. Okej. Oavsett vad så kan vi få Enderpearls nu. Jag trodde det var Jover. Men alltså med det här. Vi har en chans. Åh, hej på dig. Åh, nice saker. Aj. Guld. Vad är allt? 4 Enderpearls och lite fire resistance. Vad är allt du hade? Pang, bam. Obsidian, let's go. Massa mat. Oh, hot tourist destination. Det är aldrig en bra sign att jag får den advancement. Då har jag varit i nedre för länge. Hello, Endermins, för det är ni. Hello. De finns. Tyvärr, Endermans finns inte. En Enderman. Och tredje fortresset. Yes, en enderpearl, alltså wow. Och en till. Två enderpearl. En enderpearl. Förutom några två endermans så tror jag inte att de existerar alltså. Hur ser det? Hallå? Gå inte ifrån mig då. Varför går alla ställer sig på kanten? Hallå? 7 enderpearls. Oh my god, det är 2. Här är ju alla. Hela gänget alltså. Aj. Jag kollar rakt i ditt öga. Nej, där har vi det. Vi har 15 enderpearls. Det är allt vi behöver. Vi drar härifrån. Bye, suckers. Jag ska en öken. Wow. Med vatten. Cool. Vattentempel. Okej, då ska vi hitta det här. Jag är så done just nu alltså. Det var en konstig geode. Det är en till Asian City. Wow. Cool. Nej. Du skojar mig. Ja, kul I guess. Får väl bygga en ny bro. Nej. Oh, god. Du skelett. Jag var ett slab. Vi får dö. Ja, men jag kan inte speed, bitch. Nej. Jag tackar dig, kolla. Jag ger upp. Det är omöjligt det här. Alltså, syns en annan gång. Tack alla members.